Ett storlopp med 12 deltagande ekipage. v 4 tredje avdelning, v 3 andra medeldistans på schemat. Här kommer lopp åtta. Hopp, de är på väg runt hörnet och har nu cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet Sweet Sensation invändigt. Håller stången åt dem utvändigt. Två i tre Sweet Vi har galopp för fem Twinkle Toes. Utifrån kommer också sex Ygrid Ruda. Där finns Dealer Face. Vi har längre ner i ett andra spår. Där hittar vi med tio Nova Lane hängande sitt tredje invändigt. Nio Cindy Breeze backar. Det gör också sju Opis Katrin. Men där framme Sweet Sensation är nu på väg upp till halvvarvet, kommer dit, och avverkar halvvarvet där och stannar klockan på 1.14,5. Då kommer fram i andra spår snabbt till 10 Nova Lane i tredje på väg fram mot ledande Sweet Sensation. Sätter sig utvändigt. Vi har där fyra dealer face längre ner i andra spår hittar vi med Nummer nio, Cindy Brees, nu är på väg i tredje. Stafettkörning har vi nu när ledaren Sweet Sensation kommer upp för varvning. Har du varvat där, då stannar klockan på tiden en. 17,6 har nu på utsidan ni och Cindy Bries när vi ska ut på slutrundan fram där Panerai. Vi har dem nu med Sweet Sensation. Cindy bris. i rygg på ledaren Poiggy. Andra utvändigt sitter Nova Lane i spåren. Panerai har i sitt släptåg Opes Katrin med där bakom återkommande Twinkle Toes. Vi har invändigt Sigrid Ruda. Där finns instängt läge. Dealer Face. Vi går ut på den sista bortre långsidan. Ökar tempot. Sweet Sensation där framme. Poigi hakar på. Panerai tuffar på i tredje spår. Opes Katrin hakar på. Så även Twinkle Toes Vi har dem nu med 1500 meters passering. På en 17,0. Framutvändigt utvändigt. Panerai. Sweet Sensation. Panerai. Opes Katrin. Twinkle Toes i vida spår försöker haka på de framförvarande när vi nu har dem med dryga 300. Grem. Sweet Sensation. Panerai masserar på utsidan. Opis-Katrin vrids ut i tredje. Panerai kopplar greppet. Vi har ju Panerai, Opis-Katrin. Twinkle Toes försöker långt ut i banan. Panerai stegar undan och vinner till synes enkelt. Janne Olsen tränar. Mats e. I Elva Panerai före sju och tolv. I lopp åtta Panerai, Jan O Olssons träning. Mats Djuse körde och jag förpratar lite grann. Med, det var lite körning ute i spåren. Ja, det blev väl det. Och, ja, jag gick på första långsidan men Hanna gick inte före och då blev det ju så att vi var kvar där ute. Och, Ja, men det kändes väl rätt bra ändå hon hade gått fel fritt och det är det som är största grejen med den här hästen och med tanke på den låga klass hon är kvar i så tycker jag hon är väldigt bra för den då. Och nu är det 17 Nu skötte idag och då var hon ju klart bäst. Kändes det starkt genom sista sväng? Ja, kändes väldigt stark och rejäl och, ja, hon fick ett tufft lopp, men det, det kändes bra ändå. En skön seger ikväll också. Ja, det är kul att ha så många lopp ikväll så det, det känns bra att vinna ett. Stort grattis! Tack! Och naturligtvis Jan-Ove och skötare till Panerai.